Här är mitt rum. Just möblerat om lite grann. Inte riktigt färdigt. Jag ska få dörrar på skåpen. Och hyllor. Jag ska snart iväg och övningsköra. Och den här, min lilla hamster. Som sover. Och det här är en lilla telefonhylla. Som jag köpte för 5 spänn. Typ hur snäll som helst. Med en liten röd telefon. Men fick jag julklapp av Matilda. Här är min gitarr som jag absolut inte kan spela på. Ja, det är min dator. Här är lite roliga bilder. Jaha. Här är mina singlar som jag inte har för någon Hellström. Lite småkort, lite... allt möjligt. Den här tog en dag att göra. Det är mina smycken. Min mobil. Övningskörningsbok. Det är något med kaffe. Och min äldre spelare som ska ut.